Ja, jag skulle vilja berätta lite grann om hur jag inte upptäckte att jag lider av leverbråd, men jag fick tankarna åt minnesstörningshållet. Och det var bland annat genom att jag var på konferenser. Så när jag skulle åka hem så upptäckte jag så här, vad är det vi har pratat om? Så jag fick bara ringa till mina arbetskamrater och de berättade, och när de berättade så kom jag ihåg allting. Men jag kände att det var någonting som inte stämde. Och i samma veva ungefär så blev jag väldigt trött om dagarna. Så jag vet när vi var på stranden så på eftermiddagen så var jag så trött så jag visste knappt var jag var hemma någonstans. Och det är samma sak, eftersom jag jobbade som försäljare så körde jag bil hela dagarna. Och det gick bra att jobba och köra bil fram till lunch ungefär. Sen kom tröttheten och ska jag vara riktigt ärlig så har det varit nära några gånger att jag har somnat vid ratten. Så det är sådana saker man ska vara uppmärksam, speciellt om man kör bil. Att man har koordinationen fungerar och så vidare. Sen gick jag till en distriktsläkare. Ja, jag blev yr också. Ja, det är yrsel. En yrsel var väl det som var jobbigast till början med så att säga. För den eskalerade ju mer och mer. Det som förr var väldigt lite, vad man säger lite, har ju blivit att du liksom jag får nästan gå ner på knäna för att klara av dina yrsel. Ibland så får jag gå ner på knäna bara för att klara av det. Jag har ju stupat rakt ner, bara slagit sönder örat. Fick sy det med 13 stygn så de var lite imponerade på akuten när jag kom dit. Och så vidare, har några är till. Så att det går snabbt bara. Jag trillade på gatan rakt upp och ner för ett par veckor sedan. Jag har väl alltid haft temperament i mina dagar. Det temperamentet har väl eskalerat lite grann. Och det har med det också att göra att jag mår inte riktigt bra psykiskt. Man går ju ner, det vore ju konstigt om man inte går och funderar lite grann på vad livet har i sitt sköte. Så att Gunilla och min fru här, hon har inte alltid så lätt. Så hon får ta många törnar på det sättet. Och när det gäller medicineringen så hålla ordning på medicinerna, det får Gunilla göra helt och hållet. Jag klarar inte ut det. Det kryper hela kroppen, hon bara ska ta tag i det. Då hade jag inte tagit någon medicin. Så enkelt här. Stämmer bra? Det är jättebra. Ja. Hela vägen så tror jag nog att, vad man säger, vi skulle nog, den dagen man kommer in på minneskliniken, att man hade haft, för vad man har eller får och kommer ut dit där och förstår att det inte stämmer. Man är väldigt känslig. Man är skör. Det är man patienten är skör, anhöriga är också sköra. Därför man behöver just det här teamarbetet eller något sånt som tar hand om det och som hjälper dem att förstå vad som finns och vilka hjälp ni kan få. Men mycket är ju, som ni vet, det är ju ofta själv som man får göra. Och tillfälligheterna som gör att man träffar på rätt personer som kan hjälpa er. Vi går dit till deras minnesvärdscafé. Och det gör vi. Och det är ju mycket det att, där finns en del föredrag som är trevliga och gå dit och lyssna på. Och sen kan du träffa typ då som Barbro, som Sylvias syster eller Yvonne eller och sådana saker. Och så kan det komma någon från i minneskliniken och prata om mediciner och sådana. Det är jättetrevligt och så lite sådär kommer ut lite och träffar andra människor. Men för att vara en sån stor stad som Malmö tycker jag. Ja, speciellt då i början när jag var väldigt nere. Då hade jag behövt någon som jag kunde komma till prata med. Eller någon som hade den sjukdomen. För den finns ju inte att leta upp så lätt så att säga när man har en sån sjukdom. Eftersom där finns andra som är mer vanliga än leverbråd. Så är det ju svårare att hitta. Och eftersom den är så speciell i sitt sätt som sjukdom så finns det ju, vad jag förstår, så det, när den ena symptomen har de aldrig hört talas om som sen dyker upp och sen så får de verifierat att den ingår också i bilden så att säga. För det är mycket mer symptom än vad det var från början vi fick reda på. Som vi
först inte själv trodde att det var i den sjukdomen, men det är det.